I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Nu är Guds tid. Här i sitt hus sluter Gud in oss i värme och ljus. Nu är Guds tid. Nu ska Guds ord leda oss rätt och hjälpa oss tro. Nu är Guds tid. Nu vill vi be och ta emot vad Gud har att ge.
Vi ber. Gud, allt jag gjort och allt jag tänker lägger jag i dina händer. Allt stort och allt smått, allt ont och allt gott. Ta hand om det, Gud. Amen. Gud, vi ber. Tack för alla språk och tack för teckenspråket. Olika språk gör så att vi människor kan uttrycka oss fritt, så som de individer du har skapat oss till att vara. Tack för att du har skapat oss till de vi är. Gud, vi ber för alla sjuka. Var dem nära. Hjälp dem. Stöd dem. Vi ber också för all vårdpersonal. Tack för att de orkar. Ge dem kraft och låt dem känna ditt stöd. Gud, vi ber för vår kyrka. Tack för att vi får mötas på vårt hjärtas språk. Tack att vi får träffas och umgås. Att vi får fira gudstjänst tillsammans. Vi ber att du ger oss tålamod. Att fortsätta hålla ut i denna pandemis tid. Så att vi får träffas igen i framtiden. Gud, tack för att du ser och älskar oss var och en. Vi ber för alla människor på vår jord. Var dem nära. Var oss nära. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen.
Herren välsigne er och bevare er. Herren låte sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.